Här kommer han. Ja. Stefan Persson. Jubilar. Seger nummer 1000. Jättegrattis. Tack så jättemycket. Hur känns det? Ja, det är skoj såklart. Det är lätt att det går troll i det där. Jag förstod väl om det inte skulle hända något allvarligt med mig så skulle jag väl komma till 1000 förr eller senare. Men ibland kan det gå troll i det. Men då fick vi ta de bägge tyskarnas hästar där. Så det var ja, bra. Och nu när du tog din 1000 seger så var ju hästen helt överlägsen. Ja, det var han. Han hade ju väldigt gott rykte hästen. Han var ju någon gång, kommer ihåg, han var här och startade i V75 då Björn körde han. Men sen har det väl häxat lite, men idag var han kände sig jättestark och fin hela tiden. Det var inget snack. Nej. Nu får du ta oss tillbaka till seger nummer 1. Få höra. Ja, seger nummer 1, det var Bertsa hemma på Axvalla. Men vilket år det var, det har jag nog glömt. Men det var nästan lite Bertsa. Ja. Kan det vara? Ja, det är 30 år sedan i alla fall kanske. Så det har tagit en tid att ta sig hit. Mm. Det har det gjort. Det var ju en riktig resa och det var ju tre bröder som höll på med trav ju. Ja, precis. Och nu håller ju inte den yngste brodern på längre, men Håkan och jag, vi stånkar vidare. Mm. Och sen har du ju varit på Halmstad då, sen många år tillbaka. Ja, precis. Jag började som sagt på Axvalla då. Sen har jag varit på Halmstad nu sen, längre tid än jag var på Axvalla. Det går ju Thomas här också. Det är ju en av killarna som har varit med från början. Så det är en bra utslutning. Ja, härligt. Ja. Största segern? Det är... Ja, den är ju enkel. Det är Darling Meras seger också, klart. Ja. Dessutom tränar själv. Så. Den som är absolut roligast också. Ja, det slår ut allt. Ja. Någonting annat speciellt som du känner sådär? Det var jäkligt kul. Ja, men det är väl ganska många vi... som har varit roliga. Det är svårt så här, man får fråga komma på något speciellt. Vi hade ett väldigt bra stor som heter Bring Me Luck också som vi hade mycket roligt med också. Så att, men det är väl Darling som sticker ut där, det är det såklart. Mm. Känns det bra nu? Ja, det är klart. Det är alltid lätt som sagt att det går troll i det och att det stökar. Men nu har vi det klart. Du kommer fortsätta med det här såklart. Ja, för jag får köra färdigt den här dagen. Jag är Emma. Emma kvar också. När du har rundat en stolpe. Nej, vi får se nu efter 1 februari om jag har något att göra med. Vi får se. Mycket grattis. Jättegrattis Stefan. Ja, precis. Ja, nu kom jag på ett roligt ögonblick. Det var ju, jag vann ju lärlings-SM på Åby med ett antal år sedan med en SM heter Sugarless. Och Peter Untersteiner som jag jobbade hos då, och så som min fru skötte då Linda. Mm. Och det var jäkligt roligt. Men sen tog det bara någon timme så vann ju min bror Håkan stora derbyt med Erik Trott. Och då var det ju ännu roligare. Då... Ja, just det. Ja, det var riktigt det var, det var en bra dag på Åby, ja. Jättegrattis Stefan. Tack så bra. Stefan Persson som alltså nu har vunnit seger nummer 1000.